Jag har nämligen gjort så här att jag har googlat och då har jag tagit det YouTube-klippet som kom högst upp. Det YouTube-klippet alltså som har fått flest personer som har tittat på det. Och så har jag tittat på det med den här artisten. Och så har jag citerat den här artisten. Det kan vara någonting den säger, eller det kan vara någonting den sjunger, eller så. Så den här första artisten, det mest populära YouTube-klippet på nätet. Här är citat från det. Jag tror det är viktigt, just det där sociala. Jag tror det är speciellt viktigt, kanske för oss där uppe. Glesbefolkat. Och det är mycket ungkarlar. Fotbollen ger ju en chans att få kramas lite. Men problemet är ju att vi gör ju fan aldrig någon mål. Så hela laget led ju av sån där beröringssvält. Men då kom vi på att vi ska fan börja krama grabbarna i de andra lagen istället. Men de blev ju skitförbannade. Så ge en stor och varm applåd till Ronny Eriksson. Och fortsätta på det för Bennet Fagerlund också. Vi tänkte ägna oss lite politik idag från scenen. Jag hoppas det går bra. Och då ska vi börja med att kommentera det läget på något sätt i Sverige. Oj, oj, oj! Åren går och tiden lider, oj, oj, vad den lider och nu stundar nya tider, oj, oj, oj. Nya tider, nya trender, oj, oj, nya trender och en massa skit som händer, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Först en massa moderater, oj, oj, moderater och så Sverigedemokrater, oj, oj, oj. Förut var man solidarisk, oj, oj, solidarisk. Nu ska man vara solidarisk, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Nu ska rika ha Armani, oj, oj, ha Armani, det ska fattiga ge fan i, oj, oj, oj. Skattesänkning åt eliten, oj, oj, åt eliten, sen får ruta hand om skiten, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Nu ska några tjäna klöver, oj, oj, tjäna klöver på den vård som vi behöver, oj, oj, oj. Då kan alla som är nytta, oj, oj, som är nytta göra ekonomisk nytta, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Gud välsigne vedermödan, oj, oj, vedermödan, mat är bara halva födan, oj, oj, oj. För det finns en massa medel i den, oj, oj, medel i den, välkomna till medeltiden, oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
om glesbygden här. Jag kommer, jag föddes så den byn som var så jävla liten, så den byn var så liten som man gått halvvägs genom byn och var det slut. Och växa upp igen så man formade sig av den. Byn var så liten så under många år så fanns inte vi. Statistiskt sett fanns inte vi. För det kommer varje år från Statistiska centralbyrån, den här statistiska årsbok. Och det finns en tabell där det är fan allt möjligt. Och då var det tabell över Sveriges alla kommuner och hur många invånare man har per kvadratkilometer. Och i våran kommun så var det 0,37 per kvadratkilometer. Det hade man gjort så i den här boken för enkelhetens skull. Det var mindre än 0,50. Då avrundade man ner till 0. Så i våran kolumn stod det 0. Och när vi fick se det, vi blev skitnervösa. Och kom på att snart sitter de där i Stockholm och ska bestämma vad man ska förvara allt utbränt kärnbränsle. Och så sitter man och tittar i sina tabeller och så säger man, där bor ju ingen. Så vi har faktiskt lyckats ta oss in. Det står fortfarande 0 i statistiska årsbok. Men det står en liten asterisk. Så kan man läsa 0,37. Så det är alltid något. Ja. Jag växte upp som sagt i den miljön och vi ska ta då en liten sång. Det här är min story. Så här börjar min historia. Jag växte upp långt bort i Huttaheiti, långt ifrån Stockholm, city sus och dus. Jag avlades i norra Norrlands inland, men det kom jag till, men jag såg inte dagens ljus. Nej. För jag är född den 1 januari. För där är det mörkt fast mitt på ljusa dagen. Och det var nära till älven och till skogen. Och det var långt till kusinerna i stan. Alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt från Stureplan. Vi bodde granne med farmor och med farfar. De hade häst, de hade get och får och kor. På vägförvaltningen där jobbade pappa, och mamma skötte mig och lillebror. Och jag var cowboy och jag var Davy Crockett. När jag blev stor då ville jag bli indian. Och prärien låg på den andra sidan vägen, men det var långt till kusinerna i stan. Alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt från Stureplan. På söndagsskolan där stod det en negerpojke och bocka varje gång man la en slant. En sparbössa för att hjälpa barnen i Afrika, och en gång kom en tant. Och hon var missionär i Tanganyika. Hon hade med sig en riktig afrikan. Och vi fick följa med långt ut på savannen. Och det var långt till kusinerna i stan. Alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt från Stureplan. När ambulansen kom och hämtade farmor, så jag i fönstret till mitt rum och såg. Det var farmor som lärde mig att läsa. I Rovells postorderkatalog. Och jag läste om Vasco da Gama. Och snart blev djupträsket till en ocean. Där syntes Indien på den andra sidan. Och det var långt till kusinerna i stan. Alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt ifrån Stureplan. Vi skulle rita någonting som fanns i skogen. I första klass så Bosse ritade en pingvin. Och fröken visade teckningen för klassen. Hon hängde upp den och hon sa att den var fin. Och sen berättade fröken om Antarktis. Sen lekte vi pingviner hela dagen. Och det var vinter och det var -30. Och det var långt till kusinerna i stan. Alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt från Stureplan. Ja, alla åkrar, alla fält och alla gärden, alla myrar och varenda tall och gran låg i den del utav den stora vida världen som ligger jävligt långt från Stureplan.
Tanken under låten är att på något sätt, om man är kusiner från landet, bor man där uppe där jag bor så är man kusiner från, bor man i Köping kan jag tänka mig att man är kusiner från landet. Men på något sätt det viktiga, om du kommer för det med media och sånt, det viktiga det händer innanför tullarna i Stockholm. Där är varenda liten jävla lokalrevy ett riksintresse. Men bor man utanför så är man, och då okej, får man acceptera, vi är kusinerna från, men jag brukar tänka så här. Tänk man byggde en hög mur runt Stockholm. Ingen port in och ingen port ut. Då brukar jag tänka sig, undrar om du skulle vara med i klösmärken på insidan eller på utsidan. Nej, men det är faktiskt så att en ganska stor del av världen ligger faktiskt utanför tullarna. Den del där vi bor. Vi ska ju ägna oss åt lite politik. Jag ska ta en liten trullerutt. Nej, men som läget är i Sverige idag tycker jag så måste man försöka tänka positivt. Man måste tänka som den här mannen som är överfallen av en knivman som stack ut ena ögat på honom. Då tänker han, vilken tur det inte var en sax. Och då kan man till exempel det här då. Den här. För å ena sidan, men å andra sidan. Å ena sidan är det sorgsamt att vara döv. Att inte kunna lyssna till musiken. Å ena sidan är det sorgsamt att vara död, att inte kunna lyssna till musiken. Fast å andra sidan slipper man då höra Annie Lööf marknadsföra centerpolitiken. Å ena sidan kan man vara tyst och kanske få rykte om sig att man inget vet ju. Å ena sidan kan man vara tyst och kanske få rykte om sig att man inget vet ju. Å andra sidan kan man prata på och undanröja varje tveksamhet ju. Å ena sidan kan det vara sorgsamt att inte se, att inte kunna skåda ängens blomster. Å ena sidan kan det vara så sant att inte se, att inte kunna skåda ängens blomster. Fast å andra sidan slipper man program på TV3, dessa mediokra förekomster. Å ena sidan är det sorgsamt och synd och skam med all reklam man tvingas att betitta. Å ena sidan är det sorgsamt och synd och skam med all reklam man tvingas att betitta. Å andra sidan avbryts ju reklamen av program som är så usla så att det kan kvitta. Fast å ena sidan är det sorgsamt att vara stum, att inte äga språket eller sången. Å ena sidan är det sorgsamt att vara stum, att inte äga språket eller sången. Å andra sidan kan man sitta på sitt tjänsterum och hålla käft och följa ordergången. Å ena sidan tiger man, då slipper man tumult och man slipper skammens rodnad upp på kinden. Å ena sidan tiger man, då slipper man tumult och man slipper skammens rodnad upp på kinden. Å andra sidan kan man se det mera bli konsult och enkelt vända kappan efter vinden. Tillsammans jag och Bennet i 10 veckor. Jävlar. Det är några år sedan, men dock. Det var under sommaren också när ingen annan, när ingen röstar, men dock. Det är en gammal goding som ni gärna får sjunga med på. Sen är det ändå. Gamla faster Aina, hon ska fylla 75. Ja, må hon leva ut i 100 år. Hon lever sina dagar på ett ålderdomshem utan att tänka på de konsekvenser som det får för skattetrycket och för vårt lands ekonomi. Den som är satt i skuld är inte fri. Vi måste spara om vi ska klara att slutförvara våra åldringar fram till den dag de dör. Därför har vi tagit in en ny offert som sänker kostnaderna tvärt ifrån en mycket intressant entreprenör. Ja, vi ska skicka faster Aina till Ukraina.
För då sjunker kostnaderna radikalt. För Ukraina kan ta hand om fasten Aina. Och de tar nästan ingenting betalt. Vi kan skicka fasten Aina till Ukraina. För då slipper fasten Aina bli så dyr. Och hon som aldrig förut varit någonstans, hon får en sista chans att komma på ett utlandsäventyr. Men nu är det så att den här låten är några år på nacken. Den här var ju, den här skrev jag under tiden sossarna satt vid makten. Och då var det skulle sparas och sparas och sparas och åldringarna var liksom, det kostar pengar och vi ska spara. Men vi har fått en ny regering, så nu har man insett att människan har ju faktiskt ett värde. Vi har ju fått ett människovärde med den här nya regeringen. Så nu är det ett helt nytt tänk på det där området. Gamla farbror Sven, han har en jättelåg pension. Och på sin bankbok där har han inte nått. Han köper sina kläder på realisation. Och den enda lyx han unnar sig, det är en bingolott. Han är patetisk. Han är så gammal och disträ. Han tror att börsen bara är en portmonnä. Han är för fattig, han är för spattig. Han struntar glatt i att hålla några andra jul igång. Än de jul han har på sin rullator. Han har inte ens en dator. Nej, han handlar bara kattmat och buljong. Vi ska skicka farbror Sven då till Attendo. Skicka farbror Sven då till Attendo Care. För om Attendo Care tar hand om farbror Sven då kan de göra en förjävligt bra affär. Ja, om du skickar farbror Sven då till Attendo, då är han inte längre bara till besvär. Visst kanske han får usel vård, men det kan bli ett vinstrekord och aktieägaren kan bli multimiljonär. Visst kanske han får usel vård, men det kan bli ett vinstrekord och aktieägaren kan bli multimiljonär. Och en av de här som sitter och är ägare till detta affär, han heter Borelius, Henrik Borelius. Om ni känner igen namnet så var han släkt med den här Borelius som var minister ett tag. Moderat som sen fick avgå på grund av en fiffel. Och Borelius är alltså latin för snikenhet. Jag tror det. Han tjänar mycket pengar på det här. Jag tycker det. Uttaget så retar jag mig som fan på det här. Att det ska lekas affär inom alla områden. Vår skola och omsorg ska fan inte vara. Man ska inte kunna känna de här riskkapitalbolagen. Våra skattepengar ska inte hamna där. Jag tycker inte. Om man tänker efter lite principiellt, så kan man genomskåda det där. Ta till exempel det med privat vård. Två privatläkare träffas, en är lite nedstämd när han förlorar patient. Han dött. Men han blev frisk. Det är en jävligt dålig affärsidé. Det strider mot själva affärsidén. Att driva privat vård och ha folk som går och blir friska, det är för fan att tappa pengar. Det borde man ju fatta, så kan man ju inte ha. En annan sån där idiotisk grej som man har kommit med regeringen, det är det här med att man ska få göra rutavdrag för att ungarna ska få läxhjälp efter skoltid. Det är så dumt tycker jag, för det kan man ju också fatta om man tänker efter. Då tänker man att det ska starta en massa läxhjälpsföretag. Men vilka ska starta dem då? Det borde ju logiskt sett vara lärare, för det är de som kan det där. Och i så fall är de ju jävligt korkade om de lär ut allt på dagen. Men visst fan måste skolan bli sämre om man gör så. Ja, men de har så mycket sådana konstigt. Eller den här idén som de har till exempel det här med, man trodde ju förut att man gick till Arbetsförmedlingen för att få jobb. Nej, deras uppgift var inte att fixa jobb, utan då var man tvungen att instifta jobbcoacher. 3000 nya jobbcoacher fick vi för en jävla massa pengar, och det är klart de fick jobb. Jo, men vilka idéer de hade, en del av dem till exempel hade någon idé att man fick hypnos. Man går på arbetsförmedlingen för man är arbetslös och så får man hypnos. Och det kanske är en jävligt bra idé, för då kanske man tror man en häst. Och kan springa in lite pengar på Solvallen eller sådär. Nej, man har mycket, mycket för sig. Och Annie Lööf, jag fattar inte, måste säga, jag fattar inte. Hon, hurra, idag i Sverige kan man köpa nässpray på Ica, sa hon på Almedalen. Wow! Nej, men det är ju det här med vården att man ska, och apoteken. Fy fan, vad, vi har ju fått 317 nya apotek sedan de avreglerade det där. Och då tänker man, det är gamla Centern, hela Sverige ska leva. Av de 317 tror jag 246 ligger i Stockholm. För det vill man gärna hitta apotek i varje gathörn, för då har de i de andra stora världsstäderna, London, New York och Tokyo. Det är Stockholm har det också. Sen fick vi några andra där utanför, men dealen var att ni får börja lägga ner dem 2013. Så sa man, om ni hoppar på det här nu så får ni börja lägga ner dem. Och nu, jag menar apotek, vi har fått fler, men de har ju fan ingen medicin. Nej, men de tuggummi kan man köpa, det var svinkborttagningsmedel och solskyddsfaktor och damtidningar har en del också. Det gäller ju att tjäna pengar.
Och det gör man inte på medicin. Och nu kan ni få se. Snart kommer man in på apoteket. Och så känner man. Men vad fan? Och så går man fram till disken. Då ligger det korvar och rullar där också. Precis som bensinmackan. Jo, men det är jävligt bra affär. Så kan man tjäna pengar. Nu ska vi inte skälla på Centern bara, för det är ju inte de som bestämmer. Utan det är ju faktiskt Moderaterna. Därför har vi, ska vi börja få fram. För jag tycker Moderaterna har allt utom skrupplen. Ja, och så har de ingen kultur. Politiken är dålig. Det är liksom en plattskärms-tv. Det är kulturbron. Så vi har gjort en liten kampsång. En moderat kampsång som ska ha någon sjunga på sina möten. Häromdagen var jag till stan, jag hade handlat lördagsgodis. Och med sedan från systemet jag kom ut. Då såg jag på trottoan hur det satt en gammal lodis. En som inte jag lagt märke till förut. Satt och tiggde pengar och tittade förebrående på alla som kom gående och bara gick förbi. Sen blev jag stillastående, jag kände illamående. Jag tänkte hur patetisk kan man bli. Det måste löna sig att vara rik. Det måste kosta på. Fattig. Vi måste kräva mycket lägre skatt i vad det ska löna sig att vara rik. Det måste löna sig att vara rik. Det måste bära sig att vara förmögen. Bättre att ha ett sommarhus på Smögen än att finna sig till rätta med någon liten sliten etta i något sunkigt hyreshus i Hallstavik. Ja, man ser hur fler och fler går runt med kassar och med påsar nu för tiden, till och med på ljusa dagen. Går de där i konkurrens med råttor och med måsar och rotar ibland soporna i stan. Utan skam i kroppen och utan ambitioner går de där med sjukpensioner och med socialbidrag. Det är bondfångarfasoner som kostar oss miljoner som vi kunde fått i jobbskatteavdrag. Det måste löna sig att vara rik. Det måste kosta på. Fattig. Vi måste kräva mycket lägre skatt ifall det ska löna sig att vara rik. Det måste löna sig att vara rik. Det måste bära sig att vara förmögen. Bättre att ha ett sommarhus på Smögen än att finna sig till rätta med något liten sliten etta i något sunkigt hyreshus i Hallstavik. Det sitter som en bitter gammal eftersmak i gommen att man hjälper folk som lever i misär. För om man belönar dem som hellre väljer fattigdomen kommer fattigdomen att bli populär. Så därför inga pengar till dem med bidragsberoende. Ska de ha mat och boende, då får de fan ta i. På så sätt får de ett groende och växande förtroende för arbetslinjen och för vår parti. Det måste löna sig att vara rik. Det måste kosta på. Vi måste kräva mycket lägre skatt ifall det ska löna sig att vara rik. Det måste löna sig att vara rik. Det måste bära sig att vara förmögen. Bättre att ha ett sommarhus på Smögen än att finna sig till rätta med en liten sliten etta i något sunkigt hyreshus i Hallstavik. Jag tycker det mest skamligt i detta, det är ju det att, men att svenska folket, mätningar visar att majoriteten av svenska folket tycker att vård, skola och omsorg, där ska inte, det ska inte bli en massa vinster för någon riskkapitalbolag. Det, man ska inte tjäna pengar på det. Och det är till och med moderater som börjar tycka att det har gått för långt. Men Stefan Löfven kan inte sätta ner foten och säga, det där ska vi sätta stopp för. Vad är det för? Utan han menar att de kan väl hålla på, men de behöver inte tjäna så mycket pengar. Ja, men det får mig att tänka på en kompis jag hade när jag var liten. Han hette Bengt Göran och han var lite underlig, den där pojken. Lite udda. Bland annat så trodde han hävdade att han kunde prata med djur. Och så var det en hönsfarmare hemma som sa, någon jävla hade släppt in räven till hönsen. Det kom fram att det var Bengt Göran. Och så sa, fan kan du vara så jävla dum? Ja, men så han, jag hade ju pratat med räven och han lovade att han skulle bli vegetarian. Det tycker jag är för Stefan Löfven. Ja, vi ska ta en låt här som förr var det mycket sådana här talesätt. Ja, massor. Tala är silver och tiga guld, allt de där. Men nu har det ju förändrats. Dels är de ju inte giltiga, många är ju inte giltiga längre. Och till exempel det här, man ska inte ropa hej innan man har kommit över.
över bäcken, det är ju idag, man ska inte ropa hej när man kommer över ett bäcken. Så det blir alltså inte någon våren där. Men vi har en låt här om det som börjar med en knappnål ännu mera. Ingenting som slutar med en silverskål. När dagens tjuvar de har börjat fakturera och de har hjälp i sina skumma göromål utav ministrar av marknadsliberaler och av så kallad ekonomisk expertis. De köper sjukhus och de kränger vårdcentraler. De tjackar skolor till ett jävligt billigt pris. Och du blir plundrad, du blir muddrad varje månad. Men nu körs rånen med hjälp av datadisplay. Och det är inte längre banken som blir rånad. Men ett bankrån nu för tiden, det är när banken rånar dig. Om eftertanken bara hade kunnat vinna. Om klokheten bara hade styrt. Om dumheten hade kunnat brinna. Då skulle bränsle inte vara så jävla dyrt. Och nu när den som tagit fan i båten inte längre tvingas ro honom i land. Nu när Björn Rosengren verkar vara förlåten, fast denna gjorde så att guldet blev till sand. Och när Bert Karlssons gamla synder är historia och Ian Wachtmeister har gått och blivit pittoresk och Göran Persson tycks ha återfått sin gloria och alla tidningarna fylls med kungafjäsk och kungen själv han vänder blad utan att skämmas. Och Kalle Bildt har gått och blivit oljemiljonär. Ja, nu för tiden när de gamla verkar skrämmas. Mindre utav döden än utav Attendo Care. Om eftertanken bara hade kunnat vinna. Om klokheten bara hade styrt. Om dumheten hade kunnat brinna. Då skulle bränsle inte vara så jävla dyrt. Och nu när undantaget som bekräftar regeln inte längre verkar vara något undantag. Nu när Marcus Birro står och tittar sig i spegeln och ler så där bedåtet mot sitt bättre jag. När Christer Björkman vägrar lämna puberteten. Och när Blondin Bella är den som ska ge svar. Och när Carola informerat allmänheten att hon varit ner till Afrika och skaffat sig en ny accessoar. Och när Big Brother bjuder in oss under särken. Och när prinsessan Madeleine är kvällens klo. Och alla kändisar bara bygger varumärken. I skvallepressen eller i tv-soffan hos Malou. Om eftertanken bara hade kunnat vinna. Om klokheten bara hade styrt. Ja, om dumheten hade kunnat brinna. Då skulle bränsle inte vara så jävla dyrt. Ja, vi ska ta en annan en låt här som... Vi hade en gubbe hemma som var... Jag måste berätta lite om... Han var åkare den där. Det var en sån där... Traditionen hemma var lite grann, man ska inte låta någon jävel sätta sig på en. Det är man uppvuxen och det tycker jag det är bra arv att ha med. Och den var en man som heter Yngve, han var åkare den där. Han var en sån där, han var full i fan och snabb i tanken och hatade när folk försökte sätta dit han på något sätt. Det finns mycket historier om den här mannen. Han berättade till exempel, du vet jag var ute och körde med en av de nya lastbilarna och så stod de där från länstrafikgruppen plötsligt längs Lackaträskvägen. Stod de där och jag kom och körde, vet du, och stod de där två polisbilar och sex poliser, sådana där spolingar. Och så stod de och vinkade när jag kommer och kör och jag vinkade tillbaka. Nej, du vet, vad fan skulle de ha in med? Så jag fick ju in på parkeringsfickan där och så skulle de inspektera. Ja, jag tänkte att de får väl titta om de sett en lastbil, så för fan, då måste man ju få titta. Men jag sitter och kvar i förarhytten, så han, för jag har ju surben i mitt, han har ett ben som ett surben, så han vill inte gå så mycket. Och jag satt där och de gick och tittade, och jävlar vad de tog, så vet du, trevligt. Och så plötsligt får jag sån, de så längst bak i lastbilen, tre stycken, och pekar och gestikulerar, så hör jag, och så ser jag i backspegeln att de ska ha dit mig, så det är bara att kliva ner och himpa bak. Och så står de där och pekar, och det är något fel på baklys, och de står och pekar där, och jag står och tittar ett tag och lyssnar på dem, och så till slut säger, ja pojkar, baklysen må vara, men vars fan är släpet?
Och han påstår att han fick länstrafikgruppen att få att leta hans läge. Ja, han sa, jag fick beskriva precis vilka vägar jag hade kört. Det så satt med en svart anteckningsbok och så antecknade och så pennan och så, så plötsligt hoppade de in i polisbilarna och så på med blåljusen så försvann de som två avlöningar. Och där satt jag, sa honom, vad fan ska jag göra? Jag vill bara fara hem det då. Inte hade nu haft någon släp, men komma på bara. En annan gång. Han sålde åkeriet och skaffade sig en gammal hästfinka som han byggde om till flyttbuss. Han tänkte, han gillar ju att köra. Och han gillar att träffa folk, gillar att se sig om. Så han får och hjälpte folk att flytta kors och tvärs i Sverige. Och då var han på väg hem en gång med Gunnars flyttas. Och då utanför Härnösand tog han länstrafikgruppen. Och den där hästfinkan var ett riktigt vrak. Den var så jävla rostig så på passagerarsidan, rätt genom durken, var det ett rosthål stort som ett handfat. Så när de vinkade innan då utanför Härnösand i länstrafikgruppen, öppnade dörren och skulle kunna köra kort. Och vad är det här för något? Då tittar han och säger, här är E4. Det här är från den gången när han hämtade hem Gunnars flyttlass. Han hette Gunnar och var 45, hade bott 20 år i Karlskoga. Men sån vinter då flyttade han hem när fru ville flytta isär. Och barnen var vuxna och hunden var död. Och livet det var varken lust eller nöd. Nej, det var inte längre så noga, utan med lite grann si så där. Det var tidigt på morgon, semestern var slut. Och Gunnar han tog sin Toyota och körde som så många gånger förut skogsvägen mot Storträsklin. Han satte på radion för att lyssna på sport när någon sjöng en sång om att sommaren är kort. Och då började han nära på gråta, förbannade Thomas Ledin. Men ödet slår till precis när det vill, och just när man ingenting anar, då kan hända att allt bara bräcks över ända och ingenting blir som förut. Så Gunnar parkerade och klättrade upp och satte sig i förarhytten. Han öppnade sin termos, han tog sig en kopp och han startade sin stora maskin. Han älskade skogen, han var skogens son. Men älskogen, den höll han sig långt ifrån. Ja, den hade han lämnat i flytten. Ja, den sket han väl i nu för tiden. Men ödet slår till precis när det vill, och just när man ingenting anar, då kan hända allt bara bräcks över ända och ingenting som förut. Och efter en 3-4 timmar till skogs, då stannade han till för att rasta. Han tog med sig sin termos och unika box och satte sig ner på en sten. Och solen en sken och fåglarna kvittra. Och där i en glänta såg han plötsligt en vittra. Och han glömde bort både pastan och pilsner och fläskfilén. Jag trodde att jag såg i syne, sa han, när han berättade sen. Jag blundade för att se om hon försvann, för det hade jag nog på känn. Att hon var en dröm, men den drömmen var sann. För sen när jag tittade igen, då stod hon kvar och hon log lite grann. På det leendet, det minns jag än. Ja, hon heter Parita och kom från Patong för att plocka blåbär i skogen. Och nu är de tre men fjärde på gång. Ja, magen den börjar bli rund. Och hon kommer med skrattet och glädjen och ljuset till tanter och farbröder på servicehuset. Och Gunnar han börjar bli mogen att återigen skaffa hund. Ja, ödet slår till precis när det vill. Och just när man ingenting anar, då kan hända att allt bara bräcks över ända och ingenting blir som för ödet slår precis när det vill. Och just när man ingenting anar,
Jag tycker det är väldigt vackert. Det är helt sant den här berättelsen. Han satt i sin stora skogsmaskin, skördare eller skoter, jag kan inte bilja på den där. Men där satt han och kärleken han var färghaft. Han hade bestämt sig, ingen med sig. Och så plötsligt står hon där, en bärplockerska från Thailand. Och så blir de ett par. En fantastisk filmstämpa. Vilket... Och hon jobbar på äldreboendet. Och hon, de älskar henne åldringarna, med Parita. Hon är så glad, de förstår inte alltid vad hon säger. Hon är så glad. Och min svärmor bodde på det boendet när hon levde. Och så när det är Parita som jobbar på morgonen, när hon kommer, det, är som, det blir som färgfilm. Men sådana där fina berättelser finns. Sen finns det de fula berättelserna som ett helt jävla parti ägnas åt att berätta. Vi har ju ett rasistiskt parti i Sveriges riksdag. Men de fina berättelserna finns också. Låt oss berätta dem. En annan sån fin berättelse, jag måste få ta. En kompis i mig, jag var uppe i Gällivare. Och skulle uppträda för lastbilscentralen i Gällivare. Och han visste att de här pojkarna som kör lastbilscentralen, de är nyktra hela året. Sen ska de ha fest, jävla vad lurvigt det här blir. Men så kom han dit och så var det med respektive, så det var inte så farligt ändå. Men de satt ju 200 personer där och skulle ha jävligt roligt. Hade laddat och för... De var jävla vad laddat. Det var ett sånt där sår, förväntansfullt. Och så skulle han upp på scen och visste att om jag tappar bort publiken, om jag inte fångar dem direkt och kör. Man tänkte, vad ska jag prata om? Jo, då den stora frågan i Gällivare då, det här var alltså 94. Det var första Jugoslavienkriget. Det hade kommit flyktingar från Jugoslavien upp till Gällivare. Och folk en del tyckte, vad fan ska de komma hit och utnyttja oss för? Och en del tyckte, vi har väl plats för dem. Och det var väldigt hätsk stämning i Gällivare. Man var för och emot och en del var insändare i tidningen. Gamla vänner blev ovänner för att man hade olika uppfattning. Släkten blev splittrade för att man tyckte olika den här frågan. Sen förstod jag att den här frågan är laddad i Gällivare. Och det finns säkert bägge åsikter om de som sitter här. Så han klev upp på scenen och så säger han. Jaha, jag hör att ni har problem med jugoslaverna här i Gällivare. Jävlar vad tyst. Och jag tänkte, hur fan ska han ta sig ur detta? Och då säger han så här. Jag sa, visst är det för jävligt hur de utnyttjar oss. Tänk om man gått alla dessa år när vi Dubrovnik och tänkt fan om det kan hända något som man fick åka upp till Gällivare. Man kan tänka den tanken ibland. Vi ska ta en väldigt speciell låt. Vi har ju inte så bra. Vi ska ta en speciell låt för att det, jag tycker det här är... Det här med färgfilm, vi behöver mer färgfilm uppe i norr. Det är mycket svart. Det är så, jag vaknade i morse och så var den dagen förstörd. Det är liksom Norrbotten. Men det är mycket sånt där. Och, det är vårat, och då är det vårat kultur, då ska andra ge fan i det. Därför blir man så förbannad när man upptäcker när de börjar köra här nere också. Det går aldrig. Eskilstuna, gnällbältet. Ja men man blir förbannad, det är våran grej. Det ska ni ge fan i, ni får hitta på något eget. Jo men då när det är sådana jävla amatörer. Det kille hemifrån han berättade, han var nere utanför, vad heter det, Sundbyholm. Travbanan utanför Eskilstuna. Träffar någon från Örebro, någon från Västerås, de där tre satt och gnöla och gnöla. Och så säger någon från Örebro, ja från otur, det är för att hästen som man spelar börjar galoppera 50 meter från mål. Men tycker han från Västerås, han är för några 50 000 på ett målfot. Och så är killen här från otur. Brorsan min, han hade en jävla otur han. Ja. Han var ju dödfödd. Det är en klassskillnad. Ja. Vi ska spela för en liten märklig blues hemifrån faktiskt. Vi hade ett bluesband. De spelade sådana gammeldags blues, alltså med ståbas, hade någon virvelkagge, munspel, vanlig gitarr. Men så ville de tuffa till sig och spela med Chicago blues. Så de skaffade en elbas, de skaffade ett riktigt trumset, de skaffade en elgitarr. Och så ville de så gärna ha med en Hammond. En orgel, det är så fränt, en orgel som ligger och fläskar på så här. Men ingen av dem spelade orgel och de hade ingen orgel. Men så har vi en dragspelare hemma som är jävligt musikal. Han spelade en knappspel, men han sa, nu kan jag spela orgel, det är inga problem. Det är ofta tre ackord i en blues och det var inga problem. Men de hade ju ingen orgel heller, men så sa, jag fixade det jag. Och han gjorde, han beställde då på Hobbex. En byggsats, kommer ni ihåg Hobbex? Man kan beställa allt. Han beställde en byggsats för att bygga ihop en orgel, en elorgel. Och det var ju en bra ritning, så då fick han ihop det. Han är ju klyftig och sådär. Men han sa på slutet, sista påsen med grejer, så kände jag att nu är det jävla fel. För det var så lite. Och det var tangenterna. De hade glömt skicka de vita. Så det kom bara svart. Någon vit tror jag med. Så han satte de svarta där de skulle sitta och så satte han dit någon vit. Men sen när han skulle spela sen så var det ju för en hålla sig bara där det fanns något att spela på. Så
Så därför blir det väldigt konstiga bloser hemifrån. Det heter pentatonisk. Pentatonisk blues, det låter fan som det är kinesisk musik, men vi ska ta en sån då. Äntligen skulle morsan min ha haft en annan kar. Äntligen så skulle jag då ha haft en annan far. Och då är chansen stor att jag haft en annan mor. Och kanske lite bättre arvsanlag än vad jag har. Men inte det någon idé som ska ske. Och faller smörgåsen i pottan som jämt ska smör ner. Äntligen så har man aldrig fått någon ärlig chans. Äntligen så skulle man ha växt upp någon annanstans. Där allting inte ständigt var jävligt och eländigt. När man skulle ha bott i Stockholm eller kanske utomlands. Men inte någon idé som ska ske. Och faller smörgåsen i pottan som jämt ska smör ner. Ja, egentligen så skulle man väl ha haft någon slags talang. Egentligen så skulle det ha varit finemang. Ifall man lyckats få det de kallar ADHD, då kunde man ha gjort succé i kändissammanhang. Men inte någon idé, det som ska ske. Och faller smörgåsen i pottan som jämt ska smör ner. Egentligen skulle man ha varit känd och populär. Egentligen har sprungit på varenda premiär. Och stött på varje tjej, men då var man säkert gay. Då vore det ju jävligt dumt att göra sig besvär. Nej, inte någon idé som ska ske. Och faller smörgåsen i pottan som då jämt ska smör ner. Egentligen så skulle man ju ändå ha rest sig upp. Egentligen så skulle man väl ha bryggt en kaffekopp. Men om man lyckats hitta något helvetes med lite filter kan man ge sig fan på att det går en propp. En god som möjligt. Okej, men nu ska vi ta en låt här. Jag satt och lyssnade på... Nu på YouTube, man kan ju sitta och lyssna på Spotify och det är fantastiskt. Så hamnade jag på en gammal amerikansk hjälte som hette... vad heter han? Tom? Ja, kommer inte ihåg vad han heter. Typ Bob Dylan fast han heter Tom Paxton. Tom Paxton, han skriver... Bob Dylan skriver också sådana här talking blues. Det är en ganska rolig form det där, liksom en jävla massa text och så. Så nu ska vi ha en talking blues. Det här är en mardrömslåt, alltså jag behöver, mardrömmar har jag börjat få. En del är fruktansvärda. Det här är en av de värre jag haft. Den har återkommit några gånger ungefär samma. Så, Ronny Erikssons mardröm. Det hände sig i Stockholm, det var sent en lördag kväll. Jag hade varit på puben, jag var på väg till mitt hotell. Det var en kväll i juni och formen den var fin. Jag gick längs Sveavägen, då kom där en limousin. Det stannade till vid trottoaren, ruta åkte ner och hörde någon som ropa: hej hallå, där ska du med! Nu har du världens chans att hänga med på världens fest. Jag kollade den som frågade var en häst.
att titta om jag hittar dolda kameran någonstans. Jag kikade in i limon och där såg jag en schimpans. Jag såg Frankenstein och tomten och Marilyn Monroe. Jag tänkte jag måste ju vara galen, men så började jag förstå. Aha, det är säkert maskerad, och fast jag inte var förklädd så kröp jag in i limon och jag fick sån jävla krädd. Vilken underbar förklädnad, du är så lik som någon handen där från Norrland, den där Ronny Eriksson. Eller så att jag sen i limon och jag tänkte vilken grej, de tror att bara jag är någon som föreställer mig. Men det är ju inget konstigt alls, kom jag på i samma stund. Jag menar, hur ofta föreställer inte sig Regina Lund? Sen åkte vi vid Jasgatan och kom ner till Stureplan. Där såg vi Jimmy Åkesson ihop med Jean Banan. Om jag någonsin blir rasist är Jean Banan mitt alibi. Jimmy Åkesson garanten för att jag låter bli. Sen åkte vi några vänner lite hit och dit i Stockholms stad. Och till slut så stannade limon och vi var vid Rosenbad. Och där inne ska ni tro var ett jävla håll igång. På en scen stod Peter Jöback och sjöng en gammal sång. Jeansen var nött, de i knäna var hår, så fast det lät precis som vanligt var det säkert rock'n'roll. Och både anskåret tog Göran Persson runt som gaffeltruck och Göran Hägglund var en formidabel eunuck. Och Björn Ranelid var där och skuttade runt som Don Quixote, så att det var maskerad, hade inte han förstått. Och där var Margaret Thatcher förklädd till Annie Lööf och det gick Tony Irving maskerad som en röv. Och där stod Fredrik Reinfeldt och diggade framför scenen och försökte föreställa att han var Stefan Löfven. Eller kanske var det tvärtom och hända var det så. Jag är lite svårt ibland att kunna skilja dem där två. Och Silvia var där och även Carolina Klyft, den ena verkar lite sänkt, den andra verkar ganska mycket lyft. Och där hade Anja Persson kommit ur sin garderob bara för att veta att hon bara var en simpel homofob. Och två medelålders herrar var utklädda till luder. En var Thomas Östros, den andra var Per Luder. Och där var Kalle Bildt, fast han var ledig från sitt jobb, så var han där och fan med mig vad lik han var Bagdad-bombe. Dan där på när jag flög hem till Norrbotten igen. Då hamnade jag på sätet bredvid en gammal vän. Så jag berättade hela storyn under tiden som vi flög och han blev skitförbannad och påstod att jag ljög. Så där fick jag in till farbror doktorn på psyket häromdagen. Jag sa snälla doktorn, hjälp mig, jag är visst mytoman. Men visst, jag ljuger hela tiden, men han tog det som ett skämt. Och så hur ska jag kunna tro det eftersom du ljuger igen? Allt var bara kaos. Och mitt liv var en enda röra. Och jag hade ingen aning om vad han skulle göra. Men mitt i min förtvivlan så fick jag plötsligt en idé. Jag kom på att jag kan ju alltid vakna. Och så gjorde jag det. Och just när jag vaknade satte klockradion igång. Det var Christer Sjögren som sjöng någon kristen gammal sång. Och jag gick in på toaletten. Och vilken chock jag fick. När jag tittade mig i spegeln. Och jag var Thomas Kvitt. Aj. Hur länge ska vi köra? En timme till! Jag ska se om det här är en annan. Okej, men då tar vi. Okej, då ska vi ta en liten en politisk låt här också igen. Apropå den politik som förs idag. Jag tycker att ja, det förstår ni. Jag tycker att det är galet. Så vi kan ta en... Okej. Ja. Ja, vi får se. När man var liten så där omkring fem och det var vinter och man lekte och man åkte med sin pulka. Fast sen man visste att man borde ha gått hem och kissat så dröjde man sig kvar i alla fall. Och så kissade man på sig och det värmde så gott i början. Men sen fick man grina och hulka. Först var det varmt, sen var det vått. Sen blev man isande kall så man pallrade sig hemåt. Frusen och blå. Men det var då när vi var små. Men nu pissar vi brallorna igen.
dum är idag den som tänker efter före. Framtiden, vad bryr vi oss om den? Nu pissar vi brallorna igen. Ja, nu pissar vi brallorna igen. För det värmer så gott när man gör det. Vad bryr vi oss om ifall det kyler sen? Nu pissar vi brallorna igen. Farsan var sosse och farsan sa att solidariteten, det är vårt adelsmärke. Och det är därför som vi betalar skatt. För att orättvisorna ska jämnas ut med sjukhus och skola och ungdomsgård. Ålderomshem, Vattenfall och Televerket, SJ och Posten och Folktandvård. Skulle oförrätterna ta slut? Ja, så sa alltid farsan. Och det trodde vi på. Men det var då när vi var små. Här pissar vi brallorna igen. Dum är idag den som tänker efter före. Framtiden, vad bryr oss om den? Nu pissar vi brallorna igen. Ja, nu pissar vi brallorna igen. För det värmer så gott när man gör det. Vad bryr vi oss om ifall det kyler sen? Nu pissar vi brallorna igen. Nu ska allting avregleras, säljas och privatiseras. För nu ska det profiteras. Nu pissar vi brallorna igen. Men du får en chans att välja. Vill du spotta eller svälja? Vill du köpa eller sälja? Nu pissar vi i brallorna igen. I den nya verkligheten, död åt solidariteten, länge lever lönsamheten. Nu pissar vi i brallorna igen. Barnet i badvattnet, vad gör väl det? När vattnet kastas ut, om barnet följer med. Ja, nu pissar vi i brallorna igen. Dum är idag den som tänker efter före. Framtiden, vad bryr oss om den? Nej, nu pissar vi brallorna igen. Ja, nu pissar vi brallorna igen. För det värmer så gott när man gör det. Vad gör väl det ifall det kyler sen? Nu pissar vi brallorna igen. Jag ska inte tacka för oss och avrunda med en gammal goding som jag har skrivit den, vi har spelat in den i andra sammanhang, men inte fan kommer man på Svensktoppen då. Sen kommer det andra och snor en låt, spelar in den och så in på Svensktoppen. Visst är det själva fan. Men blir man bitter? Nej. Men när man är norrbottning, man vet. Så där är det. Det är som gubben, det är en gubbe hemma som var väldigt sjuk på slutet. Han var så dålig att gå prästen hit, han skulle få nattvarden. Han var så dålig att han fick en nattvardsvin här randbara utanför. Och då säger han att det ska jävlas in i det sista. Det är Norrbotten. Han avlas hit i Jämmerdalen. I slutet av augusti föddes jag. Det var det året när det just i slutet av augusti bara regnade varenda dag. Sen växte man väl upp och blev äldre. Ja, man har ju inget annat val. Och ända sedan den första dagen har man av slentrian släntrat kring er i vår jämmedal. Men det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis livförbannad i Hudiksvall. Så småningom så börjar saven stiga. Och man sökte sig en livskamrat. Någon som uppfyllde ens normer, någon med Dolly Partons former och med Carl Jans kunnande i mat. Men inte blev det som man drömde. Då när man var 17-18 för. Jag minns jag tänkte häromdagen att hon liknar ju Carl Jan och lagar mat som Dolly Parton gör. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis livförbannat i Hudiksvall. Så nu står man här mitt mellan vaggan och graven. Medelålders och med övervikt. Fast det är klart man har planerat börja motionera. Fast givetvis på lite längre sikt. Om man drömmer om en ny och fin Mercedes. Om ett sommarhus i Portugal. Men man får en gammal Skoda med en trasig växellåda och en friggebod i bästa fall. Så det är lika bra att sluta drömma.
Väldigt Fagerlund. Och så tack för att du kommer hit. Det är ett fantastiskt trevligt ställe som ni har. Vi ska sluta att vi har en vers till och den är till er. Sen hoppas jag, eller jag vet att ni kommer att få en trevlig kväll. Nej, jag är inte riktigt klar. Det är speciellt. Okay. Och ni som sitter här ibland förbi. Ni kanske tror ni har det trevligt, men ni ska vara måttligt glada. Ni har säkert vattenskada i kåken när ni kommer hem igen. Bara ni karar som sitter här och hoppas. Vad drömmer för öppna spjäll? Det har ni ingenting för att ni sitter här och gör. För det blir ändå ingenting ikväll. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går. Vi spelar ju här, vad heter det, Kristinehamn. Och vi är ute på en tur och så spelar vi och försökte få med publiken på allsång i Kristinehamn. Men förbanne med dem bara, de var jättetrevliga men de satt och knep så här. Då tänkte man, vad är det för fel på dem? Och då hittade vi i logen en diktsamling från en värmländsk poet. Hade skrivit en dikt som var så fin, då förstod de var blyga. Och den här dikten tycker jag är så genial. Om vi tänker oss att jag kan värmländska, ungefär så här stor det. Blyg är en. Om en går på en värmländsk vinterväg om kvällen och har reflexa i ficka. Så, upp med reflexen så tar vi refrängen en gång till. För det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på någon vis fritt förbannat. Visfestival, det blir lite mjäkigt. Jo, men alltså det är ju visa, det är ju trevligt och sådär, men själv är man en gammal rocker. Jo, men alltså det är ju så, när man då har, jag pratade med hans journalisten här och vi konstaterade att vad gammal han hade blivit sen vi såg sedan en gång. Nej, men det är det som händer, man blir ju äldre, har man tur så blir man det. Man blir inte det. Man ska inte förakta det. Men då är många tror ju att jag har passerat 60, nu tror många att nu är man liksom som en snöpt katt. Nej, det är bara visst, alltså man kan ju fortfarande vara en rebell och vara tvärs över för att man har passerat 60. Och vad gör man då som svensk man när man har passerat 60 och fortfarande känner sig som en rebell? Då skriver man en Ulf Lundell-sång. Vi ska bara få framföra en egenhändig skriven Ulf Lundell-sång. För bara för att man har passerat 60 så är man ju inte gammal utan... Man är bara för tidigt född. Så där en 20-30 år. Ja, jag minns när min egen farsa blev 60. Det var tämmen fan igår. Men när vi sitter och väntar att doktorn ska berätta för en hur man mår. När det är dags att hoppa av sitt ekorrhjul. Leva livet och ha lite kul. Bara skita i käring och husamortering och strunta i att gräva om någon dränering och slippa att jämta något barn man ska hämta. Bara skita i alltihop.
Jag tänker köpa en restresa ner till Ibiza och klämma en pilsner och äta en pizza och kanske få nosa i någon tanga trosa, bara skita i alltihop. Men tänk, då man blir sjuk, det är sånt man aldrig vet. Tänk, om man låg och dog där i sin ensamhet. Långt från bekanta och långt ifrån vänner och långt ifrån henne som vet hur man känner och vad man behöver för att allt ska gå över, så att skita i allt får allt bli något som jag skiter i. Men man vill ju för fan ändå brinna och glöda och inte vara en av de levande döda. Så jag tror ta mig fan att jag ändra dagen ändå skiter i alltihop. Jag tänkte att byta sin Volvo mot en Kawasaki och sen ha en liten blondin som satt bak i och höll en runt livet, tänker det perspektivet, bara skita i alltihop. Men tänk, det är så jävla smäll om man skulle slå runt. Tänk, ännu värre smäll om hon inte kunde nå runt. Men en del av dem tror jag nu att jag tänder och eldar upp min planeringskalender och lättar på trycken, men just nu är det mycket så att skita i allt är väl okej. Men just nu skiter det sig. Jag just nu skiter det sig. Jag just nu skiter det sig. Jag just nu skiter det sig.